Ja, och här har vi så on Kragsten. Hur vill du lösa dysten i det? Jag vill lysa dysten som att han var otroligt stottlig att spela och det gick ordentligt väl i vägen till oss. Vi får inte spela i Kjell och Berika och så får inte säga gott nog bakom efter och i första halvlek. Men så börjar vi nästan ordentligt väl i andra halvlek och då kör det ordentligt väl så. Ja, det var akkurat som början när till boar halvlekarna. Det är nästan outgjort det. Ja, alltså det är inte ofta vi får en så god början. Vi får inte en god början mot VP Eisne. Och vet inte, alltså det kör bara men det är viktigt att inte öppna på det. Kör att annat det. Den där stränek hvis man bara går på början och så inte kan hålla det. Nu nämnde du nämligen VP och det är en capping med Atlantikon om att nå heter FM finaleplats och hur så vill du lösa till Gravonor nu vunner det här och det gick bara vad sagt att startväg efter finalsäsongen. Alltså vi vill vinna Quentis så vi måste vinna Quentis från nu av vi skulle ge för Gravonor man kommer finalerna. Så där gör vi helt säkert Quentis är en final till oss och så måste vi bara ta det här från 1 till sen alltså simpelthen. Hjärtligt lycka säkert någon och gå etni.